Då ska ni återigen vara väldigt välkomna till Eurosports tennismagasin Courtside som idag har extra fokus på Franska öppna mästerskapen i tennis som inleds nästa vecka. Med mig idag har Eurosports expertkommentator Maria Strandlund Tomsvik. Välkommen. Tack. Och Mikael Tillström. Väldigt välkommen till dig också. Tack. Hörrni, vi ska börja lite grann med att prata om veckan som var. Vi hade turneringar både på herr- och damsidan i Madrid. På herrsidan slutade det med seger för Rafael Nadal. En planenlig sådan, eller vad säger ni? Jo, det får man väl säga. Men det grusfacit han har, inte bara i år utan över 5 års tid nu. Det är svårt att tro att han ska vinna varje tävling han ställer upp i faktiskt. Han slog Roger Federer i finalen som äntligen börjar visa lite grusform efter en ganska tuff inledning på grussäsongen. Tror du att blåser det här nytt liv i den rivaliteten som så många har pratat om och hoppas på? Eller vad betyder den finalsegern? Ja, för det första så var det lång tid sedan de möttes nu och det har ju kanske främst Nadals skada som orsakat att inte han har kunnat spela så bra som tidigare då. Och det finns väl anledning att tro att de kommer mötas nu i ett antal finaler i närmaste halvåret. Så är det. Och sen att han slår Federer igen, det är på favoritunderlaget och nu ska det bli spännande att se hur det går i Paris, för att man vet ju också att Federer har inte spelat riktigt bra på gruset förrän till nu i Madrid. Men jag tror det har mer att göra med att det inte är tillräckligt stora tävlingar som han har deltagit i faktiskt. Fokus ligger för han att vinna Grand Slams. Tror du att han någonstans påverkas av den här dåliga grusformen och påverkas han också någonting av att det är Nadal han förlorar mot i finalen? Jag tror inte han påverkas av att han skulle vara någon dålig grusform, utan jag tror att hans fokus ligger helt enkelt på Grand Slam, French Open just nu. Och jag tror han är ganska nöjd med det svar han fick från Madrid. Sen att han inte vinner mot Nadal, han har fått stryk ganska många gånger på gruset. Så att jag tror inte det rör honom mycket, utan snarare fokus är för honom nu French Open. Maria, vad säger du om Nadals framfart? Jag tycker att det är kul för hans del att han är tillbaka så stark som han är. Mycket lättare i kroppen. Det gör att han kommer förhoppningsvis hålla mycket längre. För jag tror att det är många som vill ha kvar just den här rivaliteten mellan de två. Skulle inte han finnas där, det skulle fattas något helt klart. Samma om Federer skulle försvinna på grund av skada, så skulle det fattas något verkligen på här sidan. Så jag är jätteimponerad av honom igen. För mig går han in som jättefavorit i franska mästerskapen med den här formen. Men det som Micke säger, Federer är ju som bäst i Grand Slam-turneringarna. Så vi får vänta lite. Vi ska återkomma till Rafael Nadal, Roger Federer och de övriga ATP-spelarna lite längre fram här nu. Men vi ligger riktigt fokus mot damturneringen som var här och en viss hårdslående fransyska som gick och vann den här turneringen i Madrid. Vad säger du om det? Nej, men det var helt galet faktiskt. Och jag tycker det är häftigt att bli lite överraskad och lite chockad, som jag tror många blev den veckan i Madrid. Aravan Resai då från Frankrike som kom in osidan. Har varit en hyfsad spelare, legat mellan 80 och 50 i många år. Liksom. I år tagit klivet upp då till kring 24 tror jag. Börjar med att slå Justine Henin. Men då tror ju alla bara att det har att göra med att Justine var lite sjuk. Men så går hon hela vägen och slår Jankovic och vinner finalen mot Venus, och hon slår så hårt så det är helt galet. Alltså. Venus, Serena, Sharapova, alla de här, de kan ju slå till bollen. Men jag tror att det jag såg av Resai hela den veckan, så har hon slagit hårdast av alla med kontinuitet. Och det gick in nu, för det har flugit rätt vilt tidigare. Det har varit väldigt high chaparral, liksom, men allt satt den här veckan. Så det ska bli kul att se hur hon hanterar det nya fokuset som blir på henne då, inför franska. Hur pass bra tror du hon kommer att kunna stå sig i Franska öppna? Kan man nämna henne som en outsider eller är det för långt till det? Ja, men det är svårt att säga. Mitt hjärta säger att nej, det går, hon kan inte vinna franska. Men hon slog Henin, hon slog Jankovic, hon slog Venus när alla tre var i bra form förutom att Henin då var lite sjuk. Kan man göra det och gå hela vägen i Madrid som är den näst största tävlingen på det röda gruset under året? Man får ha henne som en joker, men jag tror inte. Det ska till något extra för att vinna en Grand Slam. Igår blev man i alla fall klar för Collector Swedish Open i Båstad. Är hon favorit i den turneringen? Än så länge med det startfält vi har sett.
Ja, det är också, det är långt tills dess. Ja. Och jag, som jag ser Rezai så kan hon, kanske hon är en sån här veckospelare som blommar en vecka och sen kan hon åka dit mot nästan vem som helst nästa vecka. Så har det i alla fall varit. Men det är jättekul för turneringarna att de får dit henne, för det blev en bass kring henne i Madrid. Det blev snackisen var Rezai och sånt är alltid kul. Mm. Vi riktar blågult fokus nu då och börjar då med Robin Söderling som först åkte ur i den tredje omgången i Rom mot Stanislas Wawrinka. Sen gjorde en bättre insats på Nicolas Almagro men föll ändå i sin öppningsmatch där. Mikael, vad har du att säga om Söderlings framfart den sista tiden? Ja, om vi tar just de två tävlingarna så var det ju skönt att se att det var ett steg i rätt riktning efter Rom. För där såg det ut som bränslet var helt slut mentalt faktiskt. Och det går nog inte att dra så stora växlar på hans spel där. Men däremot själva inställningen var det det som fattades och det var skönt att se. Sen är det en tuff lottning. Almagro har vunnit en match och Robin kommer direkt in då i andra omgången och möter en sån världsspelare på grus som han är då. Så själva förlusten i sig är inte så mycket att säga om. Och det är svårt riktigt att veta vad man ska förvänta sig av Robin som kommer då in i French Open som finalist. Och det är första gången han gör det för en sån stor tävling och ska försvara de här poängen och spel. Så att det är väldigt svårt att veta vad vi ska förvänta oss av honom och dra några växlar på hans grussäsong överhuvudtaget. För att Barcelona då var fantastiskt och sen lite sämre i Rom. För att sedan bli lite bättre spelmässigt men inte resultatmässigt då. Mm. Så att jag vet inte, vi ska se nu får jag en tävling till här i Nice då innan. Och så förhoppningsvis kan han få med sig lite bra matcher och bra spel där, som han tar med sig in i French Open. Sen är det ju så att när man kommer till en tävling där man har spelat bra året innan så fylls man av det här självförtroendet. Och jag hoppas att han tar med det positiva från French Open och inte ser det som en belastning att det har varit i final, utan tvärtom då. Mm. Så förhoppningsvis får han med sig några bra matcher nu i Nice och kanske till och med ta sig till final då och få spela en lördagsfinal där nere. Mm. Maria Söderling, heaven or hell? Nej, jag tror att det ändå kommer gå ganska bra för Robin. Jag tror att han och Magnus jobbar väldigt medvetet med att försöka avdramatisera pressen på honom och bara försöka gå in och njuta av att vara tillbaka i Paris och liksom samla på sig de goda minnena som finns. Så får han en hyfsad lottning och får, jag tror första omgången kommer vara jätteviktig, att han hittar en bra känsla där ute. Då tror jag att det kan gå bra. Men jag tror från vårt håll, från Sveriges håll, att vi ska ändå inte öka pressen på Robin, man säger så. Den är tillräcklig som den är. Mm. Han har, någonstans i bakhuvudet så har man ändå den här fiaskoinledningen på säsongen i Australian Open. Finns det någon risk för att han någonstans bär med sig det i huvudet och att det kan bli respass tidigt i turneringen den här gången också? Nej, jag tror inte han tänker överhuvudtaget på Australian Open, utan om man tänker på något så är det nog ändå de resultaten han ändå har gjort i år. Som, man ska inte glömma bort att han har fantastisk inledning på året och han har inte någonsin tidigare varit framme i två semifinaler i Masters Series-tävlingar då. I och för sig på hardcourt då, men det är ju det som är hans favoritunderlag. Och det är ändå så att det han gjorde i French Open förra året var ju en jätteskräll att han gick fram till final. Och det är ju fortfarande så att han är en hardcourt-spelare och inomhusspelare. Men som sagt, i sina bästa stunder och så hårt som Robin slår, så vi får även hoppas på att vädret är lite med honom så att det blir det här snabba spelet så han kan utnyttja, så det inte blir för tunga banor och att bollen går rätt så snabbt i Paris i år. Mm. Om ni får kort säga ett tänkbart resultat för Robin Söderling, vad tror du då, Maria? Nej, men det är lite så som du sa, det kan bli lite heaven or hell tror jag. Jag tror att första, andra omgången kommer vara jätteavgörande för honom. För hittar han rätt känsla, då har han ju visat att han kan faktiskt slå alla på vilket underlag som helst. Senaste veckorna kanske inte pekar mot det, men jag tror också att Robin är en sån som automatiskt går igång lite när det blir Grand Slam-turneringar. Så tycker jag är jättesvårt att tippa ett resultat, särskilt innan man har sett lottningen. Men jag har en bra känsla av att vi kan få med oss Robin in i andra veckan i alla fall.